Om språk, kunskap och fungerande medier. Samtal med Peter Jädernfors, professor i kognitionsvetenskap. Vi beger oss till Kungshuset i Lund, där Peter Jädernfors finns på filosofiska fakulteten. Jag ställer frågan hur tal, skrift och tänkande hänger ihop. Men så vi som människor har ju utvecklats som det enda djur som har ett språk, ett talat språk. Jag menar, djuren har signaler och de kan kommunicera om föda och partners och faror och lite andra saker. Men deras kommunikation handlar om här och nu. Vi som människor, vi pratar om våra tankar, våra drömmar, våra fantasier, våra planer och våra minnen framförallt. Och vår hjärna är väldigt gjord för den här typen av kommunikation med ett talat språk. Det är väldigt naturligt i någon bemärkelse för oss att prata med varandra. Skriften är ju en ganska sen uppfinning. Den har funnits några tusen år. Men den har inte blivit allmänt använd för kanske de senaste tusen åren eller så. Så historiskt sett är det en väldigt ny sak. Och det är ju en teknik som vi har utvecklat för att sätta vårt talade språk på ett yttre medium. Och länge var det ju den enda tekniken för att bevara språket. Nu har vi fått en massa andra tekniska hjälpmedel. Alltså är du en hantverkare eller en skicklig kirurg eller en skicklig konstnär, så är det väldigt svårt att skriva ner i ord vad du gör. Utan numera med hjälp av videokameran, med hjälp av bandspelare, med hjälp av YouTube och allt möjligt, så alltså, kan vi ju visa folk hur man gör på helt nya sätt. Och vi blir mindre beroende för den här kunskapsöverföringen av att använda skriftlig överföring än vad vi var tidigare. Ny teknologi öppnar väldigt mycket nya möjligheter för lärande på håll. Kommunicera med hjälp av talat språk på ett sätt som vi inte har kunnat tidigare. Över långa avstånd, både i tid och i rum. Mm. Och det här är ju egentligen en väldigt stor revolution. Ja. Är det ett hinder då att folk tar det som självklart att man ska skriva? Att man inte tänker på andra? Alltså vi sitter ju väldigt mycket fast i ett skolsystem som är baserat på texten och att man ska kunna skriva som kommunikation. Och jag tror inte att vi kommer att klara oss utan skriften och texten helt och hållet. Det är ett sätt att bevara det. Men med den nya tekniken så får vi andra metoder att överföra kunskap. Mm. Så det gäller för skolan och utbildningssystemet att anpassa sig till de här nya medierna och deras möjligheter. Mm. Alltså om man tittar på människans historia så har vi haft två grundläggande sätt för att undervisa varandra. Det ena är att vi berättar för varandra. Då behövs språket. Och då använder man ju skriften som ett sätt att överföra den kunskapen när man inte sitter mitt mot varandra. Men den andra metoden är att visa hur man gör. Och i väldigt många utbildningar, hantverken och så vidare, måste man ju visa hur man gör. Det går inte att skriva ner, utan man måste se vad en annan gör och lära sig genom att härma eller göra någonting annat. Och med ny teknik så kan vi alltså visa varandra över tid och avstånd i rummet på ett helt nytt sätt. Den här gamla hantverkslärandet för alltså nya tekniska hjälpmedel. Jo, du nämner någonstans också det här med att det är risk för att den tolkande förmågan kommer att undervärderas. Mm. Att just det här att ja, i stort sett allting språket och allting går ju ut på att tolka innebörden och så. Vad menar du med det? Alltså den moderna tekniken med datorer och internet och lätta tillgängligheten till information har gjort liksom att vi har inga problem att hämta in en massa material. Men bara för att materialet finns där så betyder inte det att vi får kunskap, utan vi måste på något sätt kunna förstå det, kunna sätta in i ett sammanhang. Jag tror att det här stora fokuset på själva tekniken, att vi kan få informationen så snabbt, har ju tagit bort kunskapen hur man lär sig att förstå. Och det är någonting helt annat. Alltså, en skicklig lärare kan ju läsa av om en elev förstår eller inte. Men om du själv ska sitta och lära dig via datorn, då kan inte datorn på något sätt läsa av om du begriper eller inte. Så att en del av skolutbildningen tycker jag bör handla om att man ska lära sig att tolka
material. Man måste träna sig på att sätta in saker i sammanhang. Det gäller inte bara att klippa och klistra bilder och ord alltså för att sätta samman någonting. Jag tror att det var Sven-Erik Lidman eller någon som nämnde det här med det nödvändiga motståndet. Ja, just att man måste... det är Lidman. Ja. Ja. Kunskap gör motstånd. Man måste slåss mot materialet för att det ska fastna. Ja. Ja. Att gå ifrån information till kunskap betyder just att du arbetar med materialet. Du försöker liksom koppla samman det med andra saker du redan vet och försöka se de här stora sammanhangen. Och innan du har gjort det, så även om du liksom lär dig att rabbla upp en massa namn eller principer utantill, så har du ingen kunskap, för du kan inte göra någonting med det. Va? Det är en repetitiv kunskap, men man kan säga att det är ingen produktiv kunskap. Det är inget du kan använda till något nytt. Missar man det där i skolan när man ska sätta betyg på allting, eller...? Du kom in på politik. Mycket av testningen i skolan och andra undervisningssammanhang hänger ju samman med att du ska kunna repetera det du har läst. Men det här är ju en rätt ointressant form av kunskap. Att bara liksom kunna rabbla upp det du har läst, då kan du lika gärna använda boken eller materialet redan från början. Va? Det intressanta är om du kan använda det du har lärt dig till att lösa nya problem. Och tyvärr är de flesta testsituationer man har i skolan inte av den här typen. Men det finns progressiva lärare som gör sådana här saker. Va? Ja. Men vanligtvis blir man belönad för att kunna repetera det som har sagts i läroböckerna och inte för att kunna tänka själv och producera nya sammanhang. Mm. Alltså jag vet inte hur mycket vi ska vända det ännu mer mot dyslexisamfundet som jag inte sådär... väldigt insatt i, men jag tycker en väldigt viktig poäng är just det här att skolan har varit väldigt fokuserad på texten som kunskapsbärande material, men att den inte behöver vara det längre, därför att nya medier ger helt nya möjligheter. Alltså man kan lägga upp en utbildning som bygger på filmer, på ljud och att man gör saker snarare än att man läser. Alltså hela den gamla lärlingstraditionen med mästare och lärling, där fanns ju ingen text. Man lärde sig ett yrke genom att prata och genom att härma. Mm. Det var en kombination att visa och berätta. Så. Men då när man idag separerar det här, att det här är en praktiker och det här är en teoretiker, vad säger du om det? Ja, det är en grov distinktion, men visst finns det. Teoretiker är den som har lättast att förhålla sig till abstrakta texter, och praktiker är den som kopplar det till verkligheten. Ja, precis. Men det finns ingen... Man kan inte renodla det ena eller andra. Nej, utan det är ju... Du kan inte vara... Är du renodlad teoretiskt så begriper du ingenting heller. Man måste ha någon form av förankring i någonting annat. Ja, ja. Alltså många matematiker som arbetar med väldigt abstrakta teorier, de talar om att de visualiserar sina abstrakta begrepp. De skapar sig bilder av det. Och då ser de här sammanhanget för sin inre syn. Och sen har de alltså stor möda att överföra detta till någon sorts formelspråk som de kan kommunicera med andra. Ja, det är språket en gräns till. Ja. En film av Torbjörn Lundgren och Eva Hedberg för portalen Fungerande medier, Dyslexiförbundet, Allmänna arvsfonden